3064-ஆ? சரிதா, இல்ல செக்கஹூனர்னா இப்பறமே ஆ சாரு த்ரீ இ எலிக்கமே தோல் சுத்தரமே ஃபெம் இ ஹார் லித்த வார்னிங் மோங்க த்ரூர் அத்தன் ஹார் எத ஸ்டர்ரே அண்ட் த்ரீ இ மண்ட ஆர்டிவேட் ஓம் நெகட்டிவ் ஃபெம் இ ஆர் மீந்திரே அண்ட் த்ரீ இ ஓகே Så den här är minst just nu. Så för att göra den till 0 så jag måste addera 5i och gör jag till båda led. Så den här är 0. Så har vi 8i är lika med 12. Dividerar vi båda led med 8. Så har vi i är lika med 2, 3,5 eller 1,5. Så vi tar b. Vad säger b? Det är 2x är lika med 8, så tar jag med 2x. Den är minst är den här, därför är den negativ, så adderar jag båda med 2x. Adderar med 2x, så får jag 4x är lika med 8, så tar jag båda med 4. Där har vi x är lika med 2. Jag på C. C, vad säger den? 7,2x. Det är lika med 0,96. Så tar jag 2,4x. Och den här som är minst. Just nu, den här. Där är jag båda led med 2,4x. Där är jag med 2,4x. Det var fel nu. Då är den här 0. Jag har glömt till och med att den här är 0. Då har jag 9,6. 9,6x är lika med 0,96. Dividerar vi båda led med 9,6. Då har jag 0,96. Om vi dividerar båda leden i 9,6 då, men 0,96, så får jag en tiondel, eller 0,1. Därför att 0,96 gånger 10 är 9,6, så det blir en tiondel. Okej? Då har vi D. I är lika med 3,32. Subtraherar med I. För den här är minst. Så där har vi båda led med I. Så den här är 0. Så har vi 2I är lika med 3,32. Dividerar vi båda led med 2. Så har vi I är lika med. Den här blir 1. Den som jag just tryck där. 1 och sen 13, 6 och sen 6 igen. 1,66.